Jag heter Jenny Nordin, 21 år gammal och spelar mittback i Linköpings FC. Jenny Nordin är en tjej som är glad, tuff, sprallig, gillar att ha mycket att göra och är även väldigt sportintresserad. Tittar på all typ av sport som går. Min främsta styrka som fotbollsspelare är nog att jag är väldigt tuff på plan, bra huvudspel och hårt tillslag. Jag har ägnat mig åt rehab nu i sommar för jag skadade mitt inre ledband i sista matchen nu innan uppehållet då, mot Örebro. Men jag är på väg tillbaka, rehaben har gått bra och jag räknar med att spela igen nu i mitten på september kanske. En bra attityd för mig på fotbollsplanen är en som ger allt i alla närkamper. Spela tufft, lite på gränsen och en som bara gör allting för laget när den är där ute på plan i 93 minuter. När jag inte spelar fotboll så umgås jag med några i laget. Fridina Rolfö, bland annat Emil Harder. Sen jobbar jag även extra några gånger i veckan. Säljer försäkringar, bilar, hus, vad som helst. Det bästa med Linköpings FC är alla i laget. Spelare, ledare, gemenskapen. Sen är ju Loben då, vår lilla hustomte, han betyder lite extra. Hjälper alltid och är där och stöttar. Jag var forward som liten, så då var jag och körde, gjorde mycket mål och så. Men jag vet inte om jag var så himla vass när jag var liten. Jätteroligt. Det var ju första gången i år som jag gjorde det. Det kommer ju alltid vara en klubb som står mig varmt om hjärtat. Det var riktigt tufft att sitta på läktaren faktiskt. Speciellt att man inte fick vara i båset ens. Kanske någon kyckling tycker jag om. Jag brukar göra någonting. Kycklingpasta. Ja, vad som helst som jag tycker är gott egentligen och som jag har i kylskåpet. Min dröm som fotbollsspelare är nog att vinna mästerskap med svenska landslaget, helst som lagkapten.